Kan du skratta? Va? Nu kan vi släppa på golvet. Nej, han ska sitta här medan vi fotograferar. Ta bort som där. Nej, han ska sitta där, mamma. Katten ska sitta där, för annars blir han ledsen. Du kan ju vara snäll mot den lille kissen. Han är så snäll och älskar dig. Han vill ju sitta i ditt knä, mamma. Han är snäll. Ja, men du så. Är jävla elak. Är jag? Hon tyckte inte om att jag höll kvar Tussi i hennes knä. För Tussi är ganska tung att ha en längre tid. Alltså då började hon tycka att jag var elak och sånt här. Det är roligt. Hon är rolig.